En lärare som tillsammans med sina elever använder webben för att utveckla deras läsande och skrivande. En lärare som färgar in sin undervisning på ett naturligt sätt och använder webben för att inspirera andra att göra samma sak. Vinnaren är... Johan Andersson! Här kommer han alltså! Illandes upp på scen. Vi ska vända på dig. Du ska ju synas för publiken. Bra, Johan. Stort grattis, Johan. Tack så jättemycket. Jag vet inte vad jag ska säga. Det var så oväntat, måste jag säga. Men var jag måste, det? Jag måste bara få tacka mina elever. För det funkar inte utan dem. De ställer upp på allt möjligt. Ja, och det gör ju du också. Du har ju varit inne på en fiskesportsbutik i Gamla stan, har jag förstått. Hit, tillsammans. Ja. Så det måste ju vara liksom något samarbete som ni har där. Eller är du väldigt sportfiskeintresserad också? Är jag det? Nej. De skakar på huvudet. Där jag är nog den sämsta fiskaren på hela skolan, tror jag. Men du är en fantastisk lärare på att använda webben för att berika och få dina elever att läsa och skriva. Och det är någonting som juryn verkligen vill ha en fas vid. Att här har vi en lärare som får elever som vanligtvis kanske inte jobbar så ivrigt med svenska att faktiskt göra det på ett otroligt gediget sätt. Och det beundrar de. Så grattis. Tack så jättemycket. Johan Andersson. Grattis. Stort grattis! Stort grattis! Grattis!